Ja, det är enorm segerglädje här nere efter att Åke Svanstedt vinner speedracet med Smedsbofaxen. Stort grattis, Åke. Ja, tack. Det trodde du inte när det här året började att du skulle vinna speedrace med kallblod? Nej, det trodde jag inte. Du, det var en rejäl björnkram du fick in i vinnarcirkeln. Ja, visst. Lycklig ägare. Men det är kul. Vad är anledningen till att det blev kallblod och speedrace för dig? Vad sa du? Vad är anledningen till att det blev att du körde speedracet? Det är mina kompisar från Sundsvall som äger hästen och de pratar om det här redan i julas. Så. Ja, det är så, va? Det är en riktig fanclub. Ja, visst. Vad kände du efter försöket då, eller första racet? Ja, fick ju pulla upp då och bestämma. Ja, det var så? Ja, visst. Han behövde inte ta ut sig så hårt, men han var snabbare än jag trodde. Jag trodde inte ens att speeda så där när jag vek ut, men han var bra. Alltså, fick du backa dig loss i trehästarsfältet? Ja, det var ett litet taktikkörning där. Jag tror inte Erik har kört undan om jag inte hade backat. Du, hur rolig är en sån här seger med det här gänget? Ja, det är kul. Du, hur gick tankarna för din del när du fick frågan kring HSO Elitloppet? Ja, vi har ju faktiskt stor final idag på Meadowlands med hästar som startar. Men ja, vi valde åka ändå. Så det är kul att vara här de här dagarna. Ja, men jag förstår det. Och hur går tankarna efter att ha sett HSO i Paralympiatravet? Ja, hästen visar sig väldigt bra. Så ja, jag tycker att jag kör en bra häst. Och det blev ganska många styrningar den här helgen, va? Det är riktigt roligt. Ja, mer än jag trodde, men det är kul att man fortfarande är attraktiv då. Det är du verkligen. Stort grattis till Åke, och så ses vi senare i helgen också. Tack. Åke Svanstedt. Vi fortsätter med lite ägarsnack. Gratulerar. Ja, men tack så mycket. Helt otroligt. Ja, vad är det för puls det här? Vad får man uppleva? Ja, så högt som det finns på skalan är det väl pulsen i alla fall. Berätta lite. Har du varit med på Smedsbofaxen från början? Ja, precis. Vi är ett gäng som har haft den hela tiden. Och nu manageras av Hanna? Ja, exakt. Amatör. Och hur har det varit då under den här vägen? Ni har fått nästan 2 miljoner. Ja, exakt. Det var en helt så. Jag var 2 i norska derbyt och han vunnit 2 gånger på Vincennes. Det är helt galet allting här. Det är en riktig upplevelse. Ja, verkligen. Vad tycker du om hästen? Ja, men hur fin som helst. Det är det värsta. Jag har jobbat med trav tidigare hos Robert Berg i många år. Men jag har aldrig haft sådana här kallblod som kan springa så här fort i alla fall. Det kan jag säga. Vart såg du loppet? Ja, på stallbacken. Stort grattis. Ja, men tack så mycket. Tack.